Kära svensk, välkommen till ännu ett avsnitt ifrån den här dagen. Det här kan möjligtvis vara det viktigaste avsnittet utav den här programserien som jag har gjort hittills. Och jag vill också utfärda en triggervarning till dig som tar illa upp utav verkligheten, till dig som är en snöflinga, till dig som inte orkar höra hårda sanningar och uppmaningar du kan stänga av nu. Till alla er andra, välkomna till det här programmet som kommer ha tema demografi och hur verkligheten faktiskt ser ut, vart vi är på väg någonstans och vad som måste göras. Och det här är en så pass viktig fråga att jag vill uppmana dig att titta noga på den här filmen och fundera kring det som går sig igenom här och sen berätta för alla du känner om att titta på den här filmen och förstå vad som faktiskt pågår. Bara på det sättet kan vi göra någonting åt det. Nu kör vi igång. Innan jag går in på hårda siffror så tänker jag börja med att gå igenom lite nyheter och annat som faktiskt är kopplat till den här frågan. Och jag hoppas att du i slutet kommer förstå hur allt det här hänger ihop och hur jag kan knyta ihop den här säcken. Jag tänker börja med att prata om scouterna. Jag var med i scouterna som barn. Och jag minns det som ganska trevligt så här att man var i skogen, man lärde sig lite knopar, göra upp eld, filtrera vatten, sätta upp vindskydd. Ja, trevligt helt enkelt. Och det är ganska, alltså jag funderade bara, för jag ska flytta tillbaka till Sverige här om några månader. Och jag funderade på om jag skulle sätta min son i scouterna, om det kanske är någonting för honom. Och sen vart jag uppmärksammad idag på scouternas hemsida och vad det är de faktiskt pysslar med. Det verkar inte vara knopar och vindskydd som är i fokus, utan kulturmarxism och galenskaper. Det är så att scouterna anordnar alltså aktiviteter och kurser för sina medlemmar. Och en av dem är en aktivitet om vithetsprivilegier. Återigen, föreningen som vi alla tänker på som går runt i de här blåa skjortorna och kan göra råbandsknop och sådär. Vithetsprivilegier är vad de studerar idag. Vi ska titta på deras hemsida och se lite hur det ser ut där. Då skriver man: övningen är hämtad från RFSL ungdoms metodmaterial Bryt, men är här något förändrad. Istället för att behandla heteroprivilegier så handlar denna övning om vithetsprivilegier. Övningen går att vinkla så att fokus läggs på en annan samhällsnorm som passar just ditt sammanhang. De fördelar som vita människor får av vithetsnormen är för många människor dolda och svåra att få syn på. Syftet med den här övningen är att synliggöra sådana privilegier och att diskutera hur snäva och begränsade normerna egentligen är. Och det här är en aktivitet som man rekommenderar från 12-åriga scouter och uppåt. Det är väl då man ska börja lära sig om det här, den här vita skulden. Och här går man igenom då hur man ska genomföra en sån här aktivitet. Be deltagare att sätta sig i smågrupper och komma på minst 10 privilegier som vithyade har i vårt samhälle. Vithyade, det är också ett nytt begrepp. Ljushyade brukar man prata om tidigare. Det kan röra sig om privilegier på en strukturell nivå såväl som på en mer vardaglig nivå. Hjälp grupperna att komma igång genom att ta några exempel, som att vithyade personer slipper försvara sin härkomst och behöver inte svara på frågan "Var kommer du ifrån egentligen?" i de flesta nya situationer de kommer till. Alltså, att man får frågan som svart eller arab eller kines i Sverige, men varifrån kommer du egentligen? Det är inte så konstigt. Sverige är svenskarnas land. Svenskar är vita. Om det kommer en icke-vit person till Sverige så är det en helt normal fråga att ställa. Men vet du vad? Det har inte ens med hudfärg att göra. Jag får den frågan i Tyskland. Fast jag är vit. Fast vithetsprivilegiet tydligen ska finnas här också. När de hör min accent. Var kommer du ifrån? Frågar man då. Oj, har jag blivit utsatt för rasism nu?
Det är en helt normal fråga. Och det är till och med ett sätt att visa sig intresserad av den här människan. Var kommer du ifrån egentligen? Jag kommer från Bålsta. Nej, det gör du inte. Alltså, det här är det exempel de kommer på alltså. Efter några minuter är det dags att samla ihop alla deltagare och göra en runda där smågrupperna får redovisa vad de har tagit upp. Skriv gärna upp stödord utifrån de privilegier som deltagarna kommer på. Diskutera därefter vad som krävs mer än att bara ha vit hy för att ha dessa privilegier. Fundera kring hur andra faktorer spelar in. Vilken betydelse har sådant som religion eller trosuppfattning, sexuell läggning, funktionalitet, könsuttryck och ålder. En vit människa som har många egenskaper och attribut som passar in i ramen för en icke-vit person kan även den gå miste om de privilegier som vit... Förlåt, jag kan inte läsa det här längre. Det här är galenskap. Och det här är vad scouterna ska syssla med numera. Alltså. Det är... Nu vet jag inte hur många scoutföreningar som faktiskt använder sig av den här aktiviteten. Men precis som överallt annat så har de här galningarna från Södertörns högskola och genusutbildningar och så här. De har infiltrerat varenda jäkla förening och institution som finns och bedriver sin galna politik där i. De skriver sen, den här övningen är bra och tankeväckande. Viktigt är dock att diskussionen inte börjar handla om den icke-vita personen och andra gruppers utsatthet. Påminn då om att ni ska fokusera på normen och inte det som bryter mot den. Normkritik och inte toleranspedagogik. Led över diskussionen till att handla om uttryck för just privilegier och fördelar. Inte om diskriminering och utsatthet. Jag undrar om man i Afrika talar om svarthetsprivilegium. Eller i Asien om gulhetsprivilegium. Eller är det här något som bara riktar sig mot vita människor? Som ska känna vit skuld, som ska skämmas över sin vithet. Som ska höra att de har fått privilegier som de inte har rätt till. Jag tror att ju mer längre vi kommer komma in i det här programmet, desto mer tydligt kommer det vara att det handlar om just det. Hatet mot vita. Vi tittar på en annan nyhet ur nyhetsflödet och det är P4 Jönköping som berättar att antalet hemlösa i länet har ökat med 100 personer sen senaste mätningen som var 2011. Nu är alltså hela 900 personer i Jönköpings län hemlösa. Det här är då enligt Socialstyrelsens senaste mätning. Och det jag tycker är intressant här, de intervjuar en Andreas Svensson som blev hemlös efter en separation för ett år sedan. Han är inte missbrukare eller så. Men han lever idag på gatan. Och det är verkligheten. Men jag tycker det är intressant. Man pratar då med en Daniel Johansson. Som är integrationsutvecklare på Länsstyrelsen. Han menar att det här beror på bostadsbristen. Och ja, det kan man ju säga då. Alltså att folk inte har ett hem är för att det finns för få hem att bo i. Ja. Det låter rimligt. Men varför är det så? Han säger att det byggs för få bostäder. Men finns det någon annan faktor som gör att det finns färre bostäder för svenskarna att ta del av? Kan det ha något att göra med de hundratusentals utlänningar som har kommit och bosatt sig i Sverige de senaste åren? Kan det ha med det att göra? För låt oss titta på nästa nyhet ur nyhetsflödet. Under 2017 tilldelades 69 000 utlänningar från mer än 160 länder svenskt pass, svenskt medborgarskap. Det är ett nytt rekord. Det är 14% högre än det förra rekordet som var 2016. Den absolut största ökningen sker utav människor från arabvärlden. 69 000 personer som har fått ett svenskt pass, som nu i statistiken kommer räknas som svenskar. Det är 69 000 personer. Vi räknar med en anhörig invandring de närmaste 4 åren på 300 000 personer. Och sen undrar ni varför Andreas Svensson är hemlös. Kommunerna måste ge bostad till de asylsökande som har fått uppehållstillstånd. Till migranterna, till utlänningarna.
Efter 2 år så har man nu tolkat lagen som att ja, efter 2 år behöver de inte längre anordna den här bostaden, och då måste den här migranten hitta en egen bostad. Nu demonstrerar utlänningarna utanför Nacka kommunhus varje dag och kräver att svenskarna ska betala deras bostäder, att de ska få bo kvar i de här bostäderna medan svenskarna ligger hemlösa på gatan. Vart är det svenska motståndet? Var är nationalisterna? Varför låter vi utlänningar stå och kräva våra bostäder medan svenskar fryser ihjäl på gatorna? Det är helt otroligt. Och de här 69 000 personerna som har fått svensk medborgarskap under förra året, de ska få stanna i Sverige, eller? Om nationalister får bestämma. Inte ens Alternativ för Sverige, som profilerar sig som ett återvandringsparti, pratar om att riva upp svenska medborgarskap. Det måste göras. 69 000 utlänningar bara förra året fick ett svenskt pass. Det föddes ungefär 30 000 svenskar förra året. Och det är en överslagsräkning här, för jag vet inte hur många som är utlänningar av de som föds i Sverige. Men om man ska gå efter snittet så är det ungefär 30 000 svenskar. 69 000 utlänningar tilldelade svensk medborgarskap. Det enda sättet att lösa det här på, det är att avskaffa det svenska medborgarskapet och inrätta ett nytt medborgarskap som utdelas på nytt. Det är så vi måste göra. För det svenska medborgarskapet, och därmed också den svenska staten, har helt förlorat sitt existensberättigande. Det fyller ingen funktion längre. Ett svenskt medborgarskap säger inte huruvida du är svensk eller inte. Det delas ut som, jag vet inte, frukostflingor. Det är en sån oerhört skandal. Och det här är någonting som det inte ens diskuteras kring. 69 000 medborgarskap på ett år som delas ut till utlänningar. Och då kan vi börja fundera kring det här med vithetsprivilegier. Och det ska vi göra nu när vi går in på huvudtemat om den demografiska verkligheten. Låt oss börja med att titta på en liten rolig grafik här. Jag tror att du kan få upp den här, Magnus. På den här bilden kan vi se en representation utav världens befolkning. Om man skulle sätta ner det till, jag tror att det är 100 personer de har gjort ner det till. De vita som ni ser, de som ofta hänvisas till som majoriteten, utgör en väldigt liten minoritet av jordens befolkning. Det här är ganska aktuella siffror. Det är de här människorna som man menar sitter på privilegiet. Låt oss titta på en världskarta. Det här är en så pass riktig världskarta som man kan göra. Ni vet att många världskartor är fel i dimensionerna för att jorden är sfärisk. Ja, förlåt alla plattjordmänniskor. Och det gör att ofta ser Europa större ut och så vidare. Ni ser det orangea, är det va? Europa högst upp. Sen har europeerna lyckats göra Nordamerika till sitt hemland, men i USA är man vita i minoritet inom bara något decennium. Det där lilla, lilla Europa där, okej, och det stora Ryssland, men det är inte beboeligt större delen av det, är de vitas hemland. Australien till viss del, men det förändras också i snabb takt. Europa, vi ser där hur lite det är. Och vi utgör en så liten del av jordens befolkning, men det är till oss all invandring ska komma. Det är vi som har privilegiet. Det är vi som är ansvariga för att ta hand om hela jordens befolkning. Så det här är hur det ser ut just nu. Och den demografiska verkligheten är att vi just nu lever i en ganska bra situation mot hur det kommer att se ut i framtiden. Betänk nu att 69 000 personer fick medborgarskap i Sverige förra året. 69 000 utlänningar. Och
man pratar nu om att minska invandringen till 30, 40, 50 000 per år. Och det är i den nuvarande situationen. Man säger att vi måste göra det för det är krig och det är svält och allt. Det är misär i de här länderna. Så vi måste ta emot dem här. Det är vår, vi har vitets privilegiet. Så vi måste ta emot de här människorna. Men vart är vi då på väg? Om vi tittar på Förenta Nationernas rapport om den demografiska utvecklingen, så är det här beräknat på en moderat beräkning. Alltså inte ett värsta scenario. Utan om det fortsätter som nu, och det som har räknat, det här är den mest troliga utvecklingen enligt FN. Det vi ser här, om ni tittar på Afrika, det här är alltså miljoner i populationen, eller tusentals med det. Om vi tittar på Afrika, 1950 fanns det 228 miljoner afrikaner. 228 miljoner 1950. Kan säga, det kanske är fel bild där som är uppe, eller? Okej. Okay. Nej, det där är fertilitetsration. Ja, men då är det den första där. Men då har jag bara tagit en gammal version. Men jag kan berätta vad som står. Gå tillbaka till den. Den visar från och med 2017. 1950 var det 228 miljoner. Miljoner, ja. 2017, där kommer vi till nu. 1,2 ungefär miljarder afrikaner. Vi har alltså en femdubbling mellan 1950 och 2017. 2030 räknar man med 1,7 miljarder afrikaner. 2050 2,5 miljarder afrikaner, alltså dubbelt så många som idag. År 2100 4,5 miljard afrikaner. Alltså vi pratar om ett Afrika som på 150 år går från 228 miljoner till 4,5 miljard människor. Och idag så är de alltså ungefär 1,2 miljarder. Och vi vet hur afrikansk situationen är nu. Och hur de försöker ta sig över Medelhavet och så vidare för att komma in i Europa. Vad tror du händer när Afrika fördubblar sin folkmängd till 2050? Och återigen fördubblar den till 50 år senare? Hur kommer världen då se ut? Hur många kommer försöka ta sig till Europa? Och hur långt har det nationella motståndet då kommit för att faktiskt kunna göra någonting? Alltså bara 2050. När vi säger att du som jag har en son. Jag har en son som är 4. År 2050 så är han 37. Han är lika gammal som jag är nu ungefär. 2050, då har alltså Afrika dubblerat sin folkmängd. Även Asien väntas öka något. Medan Europa väntas minska sin befolkning. Och det här är räknat med invandring. Det här är inte efter ras. Det här är efter kontinent. Så även med invandring, och vi kommer komma till den analysen hur invandringen kommer att se ut snart, så räknas Europa gå från nuvarande 742 miljoner till 739 miljoner 2030, 715 miljoner 2050 och 653 miljoner år 2100. Vi räknas alltså minska med 100 miljoner under samma tid som Afrika beräknas öka med 3 miljarder. Det är en ofantlig skillnad. Vi kan titta också på den bilden vi hade upp här med fertilitet. Det är ganska intressant för att det vi kan se är att Afrika absolut har en sjunkande fertilitet. Men eftersläpningen här handlar ju om många generationer. Så även om Afrika spås till år 2100 komma ner till en fertilitet på 2,14, så har det alltså hunnit bli över 4 miljarder afrikaner. Så vi har redan problemet där. Hade man fått ner till 2,14 för 50 år sedan, då hade vi varit i en helt annan situation. Samtidigt så ser vi då Europas, de vita folkens hemland, har gått från 1975
då vi hade 1,98 i snitt i Europa, till idag ligga på 1,6, 1,55 där någonstans. 1,62. Man beräknar en ökning till 1,84. Återigen, det här är med invandringen. För det vi har sett och det vi ser nu i Europa är att födelsetalen går upp. Men i de länder där man för statistik över etnicitet, som till exempel i Tyskland, så ser man att hela ökningen beror på utomeuropeers födslar. Det är alltså absolut så att för kontinenten Europa kommer snittet öka. Inte till, vad heter det på svenska, alltså nivån på 2,1 som behövs för att upprätthålla en befolkning. Men den kommer öka. Men den kommer öka enligt FN tack vare massinvandringen från tredje världen. Det är inte antalet europeer som kommer, alltså oss europeer, det kommer öka enligt den här statistiken. Där har vi fertiliteten och hur den ser ut idag. Vi kan titta på en tredje graf här. Och det gäller invandringen. Och det här är nettomigrationen, alltså antalet invandrare minus antalet utvandrare per region, per år. Under 1980 till 2015, hur det har sett ut. Vad du ser här är alltså det vi har bakom oss. Under den tiden då Afrikas folkmängd var relativt låg jämfört med hur den kommer vara om 30-40 år. Alltså där Europa och Nordamerika och Oceanien, alltså Australien och Nya Zeeland, har haft en nettoinvandring. Medans Asien och Afrika har haft en nettoutvandring. Det är så tydligt vart folkströmmarna går, vart människor förflyttar sig. Den här lilla, lilla delen av världen som du såg på kartan, vår kontinent, det är dit alla för sig. Det är där det inte föds tillräckligt många barn, utan ifrån de länder där det föds många barn, de drar sig upp dit. Sen ska vi få lära oss att vi är privilegierade som vita, som får ha den här lilla delen av världen, inte för oss själva, men vi kan få vara där ett tag. Tills vi har bytts ut helt. Det här är alltså FNs egna siffror. Och jag tror tyvärr att de här är optimistiska. Ur ett europeiskt perspektiv. Jag tror att det kan gå ännu snabbare med den demografiska utvecklingen i tredje världen. Man har inte heller räknat in katastrofscenarion. Vad skulle till exempel ett inbördeskrig i Europa betyda för den demografiska utvecklingen? Det första och andra världskriget gjorde av med en stor del av den europeiska befolkningen. Så skulle något sånt hända i Europa igen, vilket en del tror, så skulle såklart antalet europeer sjunka kraftigt mycket, mycket fortare. Så det här är alltså verkligheten. Vi står inför en framtid där Afrika kommer fördubbla sin folkmängd till 2050, återigen fördubbla den till 2100. Vi står i en verklighet där medborgarskap, som med nuvarande regler och lagar garanterar att människan får stanna i Sverige hela sitt liv, delas ut i tiotusentals varje år bara i Sverige och miljontals på europeisk nivå till människor som inte är vita, som inte är europeer. Det är den verklighet vi står inför. Och då är det lätt att säga, ja, vi behöver en politisk förändring. Absolut. Det är nog de allra flesta som tittar på det här klara med. Vi behöver en politisk förändring. Men vi behöver också bryta en demografisk trend hos vårt eget folk. Vi måste börja ta eget ansvar. Jag talade nyss med en släkting som är ungefär samma ålder som mig. Han är barnlös. Han har en fru som är 30. Jag frågade, när är det dags för barn egentligen? Alltså, det är så liten lägenhet, 40 kvadrat, det går inte. Jag kan inte ha barn där. När jag frågade för 3 år sedan så var jag håller på att vidareutbilda mig nu. Jag ska bli klar med den där utbildningen. Det här hör jag gång på gång på gång. Små lägenheter, dålig utbildning, det är ingenting som stoppar svarta eller asiater från att skaffa barn.
Tvärtom så verkar det nästan vara en förutsättning för att de ska få många barn. Men bland vita så ska vi vänta på det där perfekta tillfället. För dig som har hört mitt sommarprat från förra året så pratade jag om att ett av de största misstagen jag gjorde i mitt liv var att vänta så länge med mitt första barn. Jag väntade till jag fyllde 30. Och det var fel utav mig. Men idag kan jag också utav erfarenhet då berätta om hur man inte ska göra. Och jag stöter på så många nationalister i perfekt ålder för att skaffa barn och bilda familj. Alltså mellan 17 och 35. Som är barnlösa. Som äter p-piller. Som gör abort. Som har bortförklaringar till varför de ska vänta. Eller så har de ingen partner utan de är ute på nattklubbar och ligger runt. Eller så är de på jorden runt resa och förverkligar sig själva. Jag har hört och sett alla bortförklaringar och alla felaktigheter. Men sanningen är den. Det viktigaste du som nationalist kan göra är bilda familj, sätta barn till världen och uppfostra dem till goda svenskar. Det är det absolut viktigaste du kan göra. Det är viktigare än varenda YouTube-klipp, Twitter-inlägg, hemsida, blogg, vad det nu är du håller på med, flygblad, demonstrationer. Det är det absolut viktigaste. Nationalister som aktivt väljer att inte skaffa barn eller skjuta upp det, vilket är samma sak, är inte bättre än Annie Lööf. Hon skaffar barn. Svenska barn. Som kanske kan bli jättebra svenskar i framtiden. Man är inte bättre än de folkförrädare som sitter i riksdagen och driver på en invandringspolitik om du aktivt, medvetet, inte väljer att sätta svenskar till den här världen i din bästa fertila ålder. Jag kan också berätta det för dig som kanske inte vet om det och det här verkar ju vara ett missförstånd. Det är inte alltid superlätt att få barn, att bli gravid. Jag kan räkna upp otaliga exempel på vänner som har levt i samboförhållanden eller i äktenskap under lång tid. Och skyddat sig, som det heter. Vilket är ett helt vidrigt begrepp egentligen. P-piller, kondom, p-stav, jag vet inte vad allt som finns. Tills det är den rätta tiden. Nu har vi tjänat tillräckligt med pengar. Nu har vi ett tillräckligt stort hus och två bilar. Och vi har gjort allt det där roliga vi har velat göra. Nu kan vi skaffa barn. Hon är 30 plötsligt. 33, 35. Man försöker och försöker. Har man tur lyckas man få ett barn. Men många av dem, goda vänner till mig, förblir barnlösa. Som nationalist är det här egentligen inget val. Är du vuxen? Och är din partner vuxen? Och din partner inte vill skaffa barn? Vill vänta? Då är det dags för dig att ställa ett ultimatum. Det finns inget vänta. Det behövs svenskar i den här världen. Och det är vi som måste sätta dem till världen. Och vi som måste uppfostra dem till nationalister. Antingen försöker vi få barn nu. Eller så är det slut. Eller så är det över. Skit i hur kär du är. Eller hur kul ni har tillsammans. Du har en uppgift. En viktig uppgift här på jorden. Som nationalist. Om din partner inte är beredd. Att bilda familj med dig nu. Gå därifrån. Träffa någon ny. Det finns fler fiskar i vattnet. Och titta på dig själv. Bestäm vad som är viktigt i ditt liv. Jag hade tidigare Facebook och då hade jag många nationalister som vänner där. Helg efter helg efter helg ser jag bilder från nattklubbar, lyxkryssningar, bla bla bla. Donationer till nationella projekt? Nej, det har jag inte råd med. Jag har inte ens råd att lösa en prenumeration på Svegot. Men jag har råd att supa som ett svin.
barn, familj. Nej, det har jag inte råd med. Jag har inte råd. Oj, vem vill sätta barn till den här världen? På vilket sätt är du nationalist? Det är du inte. Du kanske poserar som det. Men du är någonting helt annat. Om du har sett de här siffrorna och du förstår vart världen är på väg, men ändå inte tar ditt ansvar, bildar familj, skaffar barn, uppfostrar dem, dedikerar så mycket av din tid och din resurs som möjligt till det nationalistiska, alltså din familj och ditt folk, då bör du inte heller, om du inte gör det, bör du inte heller kalla dig nationalist. Då är du någonting annat. Du kanske är invandringskritiker. Ja, men det kanske är det. Jag är lite kritisk till den här invandringen. Eller skeptisk kanske. Eller islammotståndare kanske. Ja, det kanske är det. Men du är inte nationalist. För att vara nationalist, det kommer också med ett ansvar. Och förstå vart vi är på väg, men förstå också varför vi har hamnat där vi är idag. Vad är det som har hänt när den demografiska trenden i Sverige och Europa började sjunka på 60-talet och 70-talet? Vad var det som hände? Förstå vad det var som hände då och hur du därför kan sluta gå i samma fälla. Den fria sexualiteten, alltså där man frikopplar sexet från barnafödandet. Preventivmedel, p-pillret eller barnamördarpillret, fri abort, en konstant bombardering utav nöje, alltså tv och så vidare, som idag med internet har gått ännu längre, en svullen välfärdsstat där du inte behöver ta ansvar för framtiden. Tidigare har barn varit en investering i din egen framtid, inte bara ditt folks, för det är dina barn som ska försörja dig när du blir äldre, som ska ta hand om dig. Det har väl lämnat dig på staten. De här sakerna ihop har skapat den giftiga cocktail där vi befinner oss idag. Och bara genom att förstå det och motarbeta de här ondskorna, så kan vi också ändra på utvecklingen. Jag har inte kollat på chatten nu under sändningen, men jag antar att det har triggats en del. Ja, inget allvarligt sådär, men det kommer frågor, förstår du, Dan. Och det som du brukar låta, vart hittar man då en partner? Det går ju alldeles utmärkt att skaffa barn, va? Men det är den frågan som dyker upp. Men vart ska man då skaffa sin partner? Jag vet inte om du kan hjälpa till på den traven. Alltså, ska man vara krass så är väl YouTube-chatten på den här dagen inte det bästa stället. Utan man får ju liksom, man får ju göra det till ett självändamål. Men det finns nätdating. Och det är också det där. Förvänta sig då att man ska träffa den perfekta partnern som inte har haft något liv tidigare, som har levt perfekt, som är oskuld, som inte, det kommer inte ske. Eller om det sker så är det liksom halleluja, då har det skett. Men det kommer inte ske. Och dessutom den här Hollywood-föreställningen om kärleken och förälskelsen som ska vara i evigheter och bla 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 bla. Det sägs här att vart träffar man en partner som inte är helt hjärntvättad utav den rådande, det rådande, så att säga. Den, ja, rådande. Alltså nu vänder jag mig till män. Jag kan mest tala för män här. Jag kan säga för mig själv, min fru och min tidigare sambo, ingen av dem har varit nationalister, alltså i den nationella rörelsen. Ingen av dem har varit intresserad av politik. Min fru är fortfarande intresserad av politik. Jag lärde känna en nationalist, en ledande nationalist från samma ort som min fru kommer. Och han var lite funderad så här, men hon umgicks ju i vänsterkretsar. Va? Hur kan du vara ihop med sådär? Vad är det som har hänt? Som man är det ju mitt ansvar här att se till att visa henne på rätt väg. Att lära henne om rätt värderingar och så vidare. Alltså en kvinna kommer inte till dig som en färdig produkt. Du kan inte specialbeställa
Eller jo, det kanske du kan numera, men de är från Asien oftast. Du kan inte få, du kommer inte få exakt det du vill ha. Men som man, som patriark i familjen, så kommer du kunna forma det här framtiden. Men det är också så här, och det är ofta någonting, vi pratar om de här bubblorna vi befinner oss i. Och är du nationell, är du aktivist, är du en del av våran liksom, opposition och läser och mycket hänger på och sådär i sociala medier och sådär. Det som händer, och det har man märkt, det är ju att man börjar tro att, för att den rapportering vi har och det som kommer ut, det är ju tokfransar. Vi läser om tokkärringar på Södertörns högskola, vi läser om dårpippiga kommunpolitiker och konstiga genus hittar på lite här och där. Va? Men det är ju ett kotteri. Alltså, det är, vi rapporterar om det för att det påverkar och det formar framtiden. Men ute i världen, i den riktiga världen, så finns det ju massa vanliga människor. Mm. Om du åker på ett midsommarfirande i Dalarna, där det är 100 000 svenskar. Mm. Eller om du åker till dansbandsveckan eller om du går till Vasaloppet eller vad du vill. Det är ju massor med människor, de är inte hjärntvättade. De har inte ens tid att bry sig om politik oftast. Nej. Och där finns det ju väldigt många människor. Men det är mycket möjligt att de skulle kunna rapa någon floskel de har hört någonstans. De gör, sånt där hör man hela tiden. Jo. Men det är ju inget, återigen som du säger där Dan, jag tycker det är viktigt att man får väl ändra på det. Är det i största allmänhet en bra människa, vilket många är. Några floskler här och där, det får man ju bara ta ur dem. Det är inte svårare än så. Det gäller ju en kvinna med den makt hon besitter. Kanske enklare för henne till det ditt förhållande att ändra sin en man i dagsläget än vad det är för en man att ändra en kvinna. Men det är ju inte det handlar om. Va? Och de flesta är ju inte heller offentliga personer, aktivister ute i fingerspetsarna och ägnar hela sitt liv åt det här. De flesta som är nationellt sinnade har ju vanliga arbeten och har en massa andra saker för sig också. Att det inte skulle gå, det tror jag inte ett smack på, helt enkelt. Vad fan, du och jag har ju lyckats. Det är inte så, det är inte för att vi är snygga liksom. Nej, utan det är helt andra saker. Men det är klart, och inte bara lyckats hitta någon utan hålla fast vid dem också. Hålla fast dem, ja. Ja, det är verkligen greppa. Nej, men det är ju för att man inte heller lär sig, jag menar... Hur många idag sitter ner med en äldre manlig förebild när man är yngre och får höra hur det här med sex, kärlek och allting är beskaffat? Det är också en sån där sak. Mm. Ja, då man inte begriper vad det handlar om. Så att, jag vet inte. Vi får väl börja ha kurser i hur man gör. Jag vet faktiskt inte. För mig är det så självklart. Det är inte ens svårt. Alltså, de här frågorna som kommer, men hur hittar man någon och så vidare? Jag har svårt att relatera till det. Det har jag faktiskt. Och det är inte alltså, bara... Alltså, för att öka chansen att träffa någon, delta i sociala sammanhang där svenskar finns. Ja, det är en bra idé. Det är liksom, alltså, det finns nätdating också. Men om du spenderar din tid på att liksom porrsurfa och kolla 4chan, så kommer du inte träffa någon. Nej. Det är liksom så enkelt är det. Utan det är ju... Alltså, om du idag är utan partner, då är ditt livsprojekt just nu det att hitta någon. Mm. Och när du hittar någon blir ditt livsprojekt att bilda familj med den här personen. Mm. Då måste man dedikera sin tid till det. Precis som att, tänk dig att du har startat ett företag. Företaget Leif ska hitta fru. Och då, hur mycket tid ska du lägga på det för att det här företaget ska bli framgångsrikt? Det är så man måste resonera. Ja, alltså jag har här gått igenom svart på vitt hur framtiden kommer se ut om saker och ting fortsätter som de är just nu. Det vi har som nationalister nu är en fantastisk möjlighet att forma det framtida Sverige. Det måste man också förstå. För att de här låga födelsetalen bland svenskar, de gäller absolut bland våra fiender. Men vi kan ta ett aktivt beslut att bilda stora familjer, uppfostra dessa barn till svenskar med goda värderingar så att de i stor utsträckning blir nationellt sinnade som vi talar om. Vilket betyder att vi föder fram revolutionen. Jag vill bara tillägga där att det är till och med så, med tanke på den urusla skolan, den generella vekheten, jag har tagit upp det tidigare, det kom rapporter från Storbritannien där alltså små barn inte ens kan hålla en penna för att de sitter för mycket med pekskärmarna.
om vi ger våra barn den minsta liksom, rudimentära kunskapen, läser lite för dem, får dem att träna lite grann och hålla igång, så kommer de inte bara vara bra människor, de kommer vara övermänniskor i förhållande till den förlorade eller de förlorade generationer som den moderna världen pressar fram. Övermänniskor, du har ju ett val där själv hur du vill att dina barn ska vara, men det krävs inte mycket då, inte? Ja, och jag hoppas att du också förstod hur de här sakerna hänger ihop. Man attackerar vita människor med det så kallade vithetsprivilegiet. Vi ska lära oss att skämmas. Vi har gjort någonting fel för att vi har ett eget hemland. Hemlösheten ökar eftersom att invandringen ökar. Och då ställs grupp mot grupp. Och utlänningar ställs går alltid före svenskarna med den nuvarande politiken. Samtidigt så är den demografiska verkligheten en sådan att de här problemen bara kommer förvärras om vi inte väljer att bryta den demografiska trenden. Och om liberaler och socialister fortsätter ha 1,4-1,5 barn per kvinna, medan nationalister har 3-4-5 i snitt, då tar vi muslimernas taktik mot Europa och så gör vi det mot våra fiender i våra egna länder. Vi helt enkelt föder fram revolutionen. Och det är vår uppgift. Vi gör det här samtidigt som vi arbetar med opinionsbildning. Samtidigt som vi organiserar oss i det fria Sverige. Samtidigt som vi donerar pengar till Svenskarnas hus. Hjälper till att bygga upp dessa Svenskarnas hus. Skapa våra svenska bostadsområden. Dit svenska familjer, de här stora, vackra, vita familjerna kan flytta. Och leva i någorlunda fred och frihet. För att kunna fortsätta i generationer. Att bygga det nya Sverige. Det fria Sverige. Det är vår uppgift. Var med oss på det. Bli medlem i Det fria Sverige. Detfriasverige.se. Vi har nu också öppnat upp för pensionärsmedlemskap och familjemedlemskap såklart. Kolla in där på hemsidan. Och stöd arbetet med den här dagen och med svegot.se för opinionsbildningen. Gå in på svegot.se/plus. Teckna en prenumeration idag. Tillsammans kan vi förändra framtiden. Den är inte huggen i sten. Men vi måste ta ansvar för oss själva, för vår familj och för vårt folk. Vi hörs imorgon igen 12:00.